Det här är nyheterna onsdagen den 26 oktober och jag heter Lisa Gustafsson. Fredsavtalet mellan Israel och Jordanien undertecknades idag vid en ceremoni på gränsen mellan länderna. Israels premiärminister Yitzhak Rabin och hans jordanske kollega Abdul Samal al-Majali skrev under avtalet som gör slut på 46 års krigstillstånd mellan länderna. Flera tusen utländska gäster närvarade vid ceremonin som bevakades av det största säkerhetspådraget någonsin i Mellanöstern. Fredsavtalet bryter det förgångnas kedjor, sa den amerikanska presidenten Bill Clinton efteråt. Ett oljeutsläpp i Ryssland som kan vara 8 gånger större än det efter olyckan med oljetanken Exxon Valdez hotar nu Ishavet. Oljan har läckt ut från en trasig oljeledning och runnit vidare i 2 floder mot Ishavet. Ryska myndigheter hävdar dock att utsläppet är betydligt mindre, 60 000 ton, eller dubbelt så mycket som från Exxon Valdez. Oavsett storleken på utsläppet så kommer det att ta mycket lång tid innan den känsliga arktiska miljön återhämtat sig från oljeutsläppet. Ytterligare 3 svenska offer för Estonia-katastrofen har nu identifierats. Totalt har därmed 34 svenskar hittats döda efter olyckan. Samtidigt har också ytterligare 3 estniska offer identifierats. Av de 93 återfunna återstår nu 9 personer att identifiera. Över 800 personer saknas efter Estonia-katastrofen. Regeringens spar- och skattehöjningspaket kan komma att presenteras först efter folkomröstningen om EU. Anledningen är att man inte vill förringa intresset för EU-omröstningen. Riksdagspartierna måste dock vara eniga för att det ska bli en senare läggning. Idag kommer också uppgifter om att regeringen nu förhandlar med Centern om den ekonomiska politiken. Dagens Nyheter uppger att finansminister Göran Persson går träffade Centerns Börje Hörnlund och Per-Ola Eriksson för överläggningar. Förutom Vänsterpartiet och nu alltså Centern har regeringen inte inbjudit några andra partier till diskussioner. Anita Gradin, som blir svensk kommissionär i EU om Sverige röstar ja till den europeiska unionen, vill helst ta hand om arbetsmarknadsfrågor, sociala frågor och Östeuropakontakter om hon får tillträda jobbet. Det berättade hon för kommissionens ordförande Jacques Santé när de 2 möttes igår kväll. På lördag ska kommissionen ha fördelat de olika arbetsområdena mellan sig. Oppositionen i Sri Lanka har nu utsett en ny kandidat efter självmordsattacken natten till i måndags då ledaren Gamini Dissanayake dödades tillsammans med ett 50-tal andra människor. Ny ledare för oppositionen blir den mördades änka som ska försöka ta hem segern i valet om 2 veckor. Det var allt i denna sändning. Närmast ska Åsa berätta hur vädret blir och vi är tillbaka om en timme. Vädret presenteras av Dotcom Data och Telekommunikation AB. Ja, det blir ganska mulet väder för norr imorgon med både byar av regn eller snö. Men i södra Norrland, Svealand och Götaland kan vi få se en del solglimtar imorgon, men en del lokala skurar, speciellt runt Skåne. Och temperaturerna, de är ganska milda i söder mellan 8-12 grader, 10 grader i Sundsvall och längre norröver mellan 2-5 grader. Vädret presenterades av Dotcom Data och Telekommunikation AB. Och nu är det dags för barnens favoritfigur, Skurt.